16, förenkla, vi skulle ha förenkla där. 1 dividerat med x minus 1. Addera med 1 genom 1 subtraherat med x. Ska vi förenkla. Så om vi tar negativ där nu då. Så 1 genom x subtraherat med 1. Addera med 1 genom negativ x subtraherat med 1. Som ni ser där. Så om vi om vi tar gemensam faktor nu, gemensam nämnaren, så har vi det gemensam faktor. Egentligen den här ser ut så här. 1 genom x subtraherat med 1. Subtraherat med 1 genom x subtraherat med 1. Så ser ni att den här blir 0. Det var lättare att göra så. Okej. Ni behöver inte tänka på gemensamma nämnaren. B. X upphöjt till 2, subtraherat med 5x, adderat med 6, dividerat med a genom x, subtraherat med 2. Den här egentligen är negativ 2 och negativ 3. Därför att negativ 2 och negativ 3 är positiv 6. Om jag adderar båda där, den här, så får jag negativ 5. Så har jag, defaktorisering heter den, så har jag x subtraherat med 2. X subtraherat med 3 genom x subtraherat med 2. Jag grupperar den så att jag kan dividera dem. Så det blir 1 där. Så den som kvar är x subtraherat med 3.